turned her head when she walked down the street. Clothes refined and hair that shined, smiling oh so sweet, smiling oh so sweet. Got a taste of all religions, comes on what the new. Then I had a yellow ribbon and she's decked out all in blue. Oh yes, it decked out all in blue. With her books in hand, going to the university to teach them. Det är som förr, precis. Help them understand, and I help them understand. And all the kids would love to see her. Du ska inte vara ledsen, Louise. TV är så jävla orättvist. Måste du verkligen åka till Kanada? Jag orkar inte åka runt längre. Är du arg på mig? Nej. Jag tycker att jag varit dum mot dig. Älskar du Ali? Ja, det. Det är du inte dum. Det var ett fruktansvärt steg att ta det här. Förstår du? Jag är ledsen. 40 år. 40 år tog det för mig att lämna hans pappa. Förstår du? Mm. Det här. Du har aldrig sett det här, eller hur? Ja, inte har jag sprungit igenom ett vitrinskåp. Vi pratar aldrig om det hemma. Jag har aldrig sagt det till någon. Jag står bakom dig nu. Bakom dig och barn. Även om det är min son.